Och alltså jag är bara så grymt glad att ni har stöttat mig. Liksom. Det kommer gå superbra. Vi är här, vi vet att du kommer att klara det här. Skulle inte kommit annars. Jag heter Paulina Nylander, är 16 år och kommer från Göteborg. Jag är uppvuxen i en familj med 5 storebröder och har alltid gått runt och sjungit, och det har ju de stört sig lite på så här, ja men håll tyst nu liksom. Men sen när de blev äldre så har ju de börjat stötta mig mer för att de blir mogna själva. Paulina Nylander. Men hörni, ni förstår att vi inte kommer kunna rösta nej här. Varför då kommer det 5 storebröder? Jag säger alltid ja, så jag är ju cool. Det är ju mer av de här som kommer boka på sig varsin box på läppen. Wow. Okej, vad ska du sjunga för oss? Jag ska sjunga Bust Your Windows med Jasmine Sullivan. Ja. Jag ska bara andas ut. Bust the windows out your car, hey. And no, we didn't mend my broken heart. Oh, oh, I must admit it helped a little bit. But I'm glad you see what happens when, hey, you say you can't just play with people's feelings. Okay, tack Paulina. Du startade med alltså en riv, alltså en Porsche rivstart med sången. Och sen så var jag övertygad från exakt den stunden. Och jag står kvar vid det. Ja. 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 Okrångligt. Det är okrångligt. Tack så jättemycket. Ja. Nej, men nu är det bara att det ska gå framåt liksom, och vinna Idol förmodligen. Hopp förhoppningsvis. Och sen att ja, man kommer ut i musikbranschen, göra musik, prodda ny musik och bara leva the Hollywood dream.